Men det är så man har gjort då. Man har alltså... Man har inte lärt sig direkt så ton för ton, utan man har bara hört melodin sen man försökt spela med då. Det har alltid funnits folk på bygden som har spelat då så här. Ja, det har gått till mest. För det var några drängar här i Österrike då som spelade med Erik då, med Smeivar och Smeivar och Smeivar. Ja, Smeivars pappa då, Jan då, som spelade ju här. Var båda. Ja. Och sen kom andra från Tierps ålder. Och sen Tobbe då. Strömberg. Jaha.
Vad är det? Det är den sista det där. Mm. Nu börjar väl du också med kaffestruken? Ja, ja. Det bara, ska vi kunna sitta ute och fika? Ja, varför inte? Ja. Bara att klå på.